For Norge ble det tyske overfallet den 9. april 1940 et veldig sjokk. Ingen meldinger om at fremmede fartøy var på vei inn i norske fjorder hadde uroet nasjonen. Kvelden før hadde nordmennene blitt vogget til ro av kringkastinger med god natt og sov godt, pluss litt kveldsmusikk fra Stavanger. Dygnet før tyskerne gjorde sin innmarsj i Norge den 8. april, så skulle vi demobiliseras efter 3 månaders tjänstgöring i beredskapstjänstgöring i Narvik-trakten. Så lite alltså visste vi om vad som hände dagarna före. Samma dag, den 8 april, när vi hade börjat lämna in våra grejer, så skrev jag ett brev hem till min mor att vi skulle komma hem på lördag i samma vecka. Det brevet, det kom henne i hända i augusti samma år. Och själv kom jag hem 1945. Männene i Berlin hade sett sig före att de skulle ta Norge på sängen. De räknade rätt, ändå det gång på gång kom åtvaringar i veckorna före mellan manna från Sverige. Det var få som nå trodde på att det norska försvaret kunde greja något särskilt. Många trodde att det ville komma hjälp från England ganska snart, några hoppade på Sverige. Men alla kände till hur effektiv den tyske krigsmaskinen var. Alla var klara över att den tyske militärpolitiken hade vandrat nästan hela kompassen runt i sitt strev för att vinna större livsrum. Rhinland, Österrike, Tjeckoslovakia, Polen. Ingen hade stött emot. Den vestlige delen av det norske forsvaret som rakk å vakne, ble innviklet i forbitra strider mot en overlegen krigsmaskin. Den 9. april, det er en dag jeg minns jo så å si av varenda sekund. Från vi kom til Narvik på natten, vi ble inlogerade i en god templarlokal og skulle ha vårt kvarter där, men vi hade inte mer än satt ifrån oss ryggsäckarna förrän larmet kom och vi störtade ut på gatan och hörde då hur pansarskeppen Norge och Eidsvoll blev torpederade ute på fjorden. Efter flera timmars väntan i grålysningen på morgonen så kommer det en kapten fram och talar om för oss äntligen vad det var frågan om. Vi är i krig med tyskarna och vi ska försvara oss. Det var den order vi fick. Ett tag efteråt så kom det order att vi skulle dras tillbaka till en skolgård inne i Narvik. Och vi kom in dit så fick vi plötsligt se hur det dök upp tyska stålhjälmar på några högar runt omkring skolgården. Och vi förstod att vi var omringade. En civilklädd person kom in på skolgården, han hade en resväska i handen, gick ner i källaren, kom upp igen i en norsk majorsuniform. Och ordern ifrån honom var, ställ upp er på ett led, följ mig, vi kan inte skjuta oss ut, vi ska försöka en annan sak. Vi marscherade rakt ut genom skolgården, ut mot stationen i Narvik. Det stod fullt av tyskar ute efter gatorna överallt, vi hörde bara frågan, alltså var sitt lås, var sitt lås. Vi kom ut till stationen och där stod det två tyska vakter beväpnade med handgranater och kulsprutepistoler. Och majoren gick bara rakt förbi dem ut efter bangården ut mot Malmbanan. Och en av vakterna kom då fram till mig som gick bland de sista och knackade mig på bröstet med en handgranat och sa åt mig att jag skulle kommendera halt. Och jag tittade bara dumt på honom. Som om man inte begrep någonting och fortsatte efter de andra. Men de där 200 meterna som vi hade att gå efter bangården ut till där banan svängde om ett berghörn. Det är de längsta 200 meterna jag någonsin har gått i mitt liv. Det fanns några få lyspunkt i det norska försvaret. Vid 4-tiden om morgonen, invasionsdagen, exploderade den tunga tyske kryssaren Blücher i det trånga sundet vid Drøbak i Oslofjorden. Det var fästningen Oscarsborg som uväntat öppnade eld och träffade mitt i blinken. 1600 människor följde Blücher i djupet. Politistyrka, propagandaapparatet
og et musikkorps. At Blücher ble søkt, øyla for de tyske planene om å ta den norske kongen til fange. På under ett døgn hadde Oslo og de viktigste kystbyene, mobiliseringsstedene og flyplassene fallet under tysk kontroll. Dette var en militær operasjon for å forsvare Norge mot vestmaktene, hette det i det ultimatumet som ble overlevert til den norske regjeringen. Svaret ble nei, og den norske regjeringen rømte fra hovedstaden med ekstra tog til Hamar. Med tyskerne i hælene helt de fram til Elverum, der regjeringen fikk fullmakt til å handle også på vegne av Stortinget. Dette var med tanke på at regjeringen kunne bli tvinget til å styre fra et annet land. Den norske majoren Vidkun Quisling, en sterk tysklandsvenn og beundrer av Hitler, handla raskt da tyskerne gikk løs på Norge. At slik som situasjonen har utviklet seg, er enhver fortsatt motstand ikke bare nyttesløs, men direkte ensbetydende med kriminell ødeleggelse av liv og eiendom. Enhver embedsmann og andre stats- og kommunale tjenestemenn, og i særdeleshet alle vårt lands offiserer, militær, marine, kystartilleri og luftvåpen, er forpliktet til å lyde ordre utelukkende fra den nye nasjonale regjering. Enhver avvigelse herfra vil medføre det alvorligste personlige ansvar for vedkommende. Wilhelm Klüver, redan på kvällen, sent på kvällen den 9 april, så fick ju du ett viktigt telefonsamtal från Hamar. Ja, det kom från fylkesman. Och han meddelade att det var några högstående personer som var på väg till Sälen, till hotellet. Och frågade om jag ville ta hand om dem. Och jag frågade givetvis vem det var, men det hade han fått order om att han inte fick lov att tala om. Det skulle absolut vara hemlig. Och det var fram på morgonsiden vid 4-5-tiden den 10 april 1940 kom det två bilar in på gården. Och då hade jag låtit hela personalen vara uppe för att ta emot dem. Därför att jag förstod att det måste ha med någonting med kungahuset att göra, för det andra kunde ju inte lämna landet, och det var ju enda som kunde lämna det, så var det ju kronprinsessan Märta och hennes barn. Så rullade tre små nysten utifrån kungens bil, A1, och kungens chaufför var med. Och de kom in i receptionen. Och då bad jag att vaktmästaren skulle ta hand om bagaget. Och då visade jag att de hade ju inget bagage med. De hade bara tre bruna säckar. För många nordmän blev de första flyktplanerna lagda i och med att de tyska ockupanterna steg i land på norsk jord. I Oslo var förvirringen stor. Många reste i panik från huvudstaden med bil och hade bara några få ting som de fick raska med sig. Det gick rykte om att engelsmännen skulle bomba Oslo för fly. Ved Svinesund og andre grenseoverganger strømte det til med norske biler i hundretall som stelte seg opp inne i Sverige og ventet på en fred som var svært fjern. Da den norske regjeringen sa nei til å legge ned våpna og godta Quisling som regjeringssjef, kom det kraftige forsøk fra tysk side på å overtale deg. Den 11. april, efter lunsjen, så kallade kronprinsessa Märta in med i salongen og frågade om jag som ville fara som kurir till Nybergsjön. Och det svarade givetvis ja till. Hon gav mig en startportefölj och jag tog med mig chauffören och vi gav oss iväg på eftermiddagen, någon gång vid halv 4-4-tiden. Och kom fram till Nybergsund. Och där var det ju alldeles svarta människor, möjligen ett tusental personer där var det. Det var väl närmast en babylonisk förbistring där alla språk talades.
Jag sökte ju upp kungen så fort jag kunde och överlämnade den svarta portföljen. Och kungen tackade så mycket och han bad att jag skulle vänta utanför. Därför att jag vill gärna spisa färdig. Och jag gick ut och ställde mig på vägen. Och resten var så började kungens chaufför att tuta i hornet. Det var tysk flygambas som satte igång. Först kastade han givetvis brandbomber och riktiga bomber. Och så sen så började kulsprutbeskjutningen då. Nokre kastade sig ner i snön på marka, andra sökte livd i uthus. Kong Håkon sprang in i ett skogholt och sökte livd bak nokre tre. De tyske flyer som gick till låtak med sola i ryggen skapte kaos i Nybergsund. Bussar och bilar som körde flyktande statsråder och pressefolk var utbrände. Militära mål fanns det inte. Skolan fick flera fullträffare. Som vid ett rent under blev ingen människa drepne, varken av de som bodde på stan eller av den utmattade flocken av flyktingar på toppnivå. Bombeexplosionen i Nybergsund kunde höras på svensk sida. Statsminister Per Albin Hansson prövde att dämpa den svenska uroa över utvecklingen i Norge med en radiotal den 12 april. Sverige är fast beslutet att också i fortsättningen följa den strikta neutralitetens linje. Denna innebär att vi åt alla håll måste förbehålla oss ett självständigt bedömande och ett självständigt handlande. Det är icke förenligt med strikt neutralitet att tillåta någon krigförande att utnyttja svenskt territorium för sina företag. Dessbättre har icke några anspråk i sådant avseende blivit ställda på oss. Skulle sådana anspråk ställas måste det avvisas. Samma dag som Per Albin hällt sin radiotale närmar kong Håkon sig igen svenska gränser. Denna gången vid tolvstationen Flötningen i nordvästra Dalarna. På morgon var jag upp till handelsbord i Flötningen för att göra en liten inköp. När jag kom ut därifrån stannade en bilkaravan på landsvägen utanför och ur steg en herre i lång grå militärkappa och frågade, finns det något befäl här i närheten? Jag gick då fram och svarade här. Han sa då, kung Håkon, Norge. Jag gjorde honnör och svarade, sergeant Gustafsson, Sverige. Därefter frågade norske kungen efter befälhavaren på platsen i fråga. Jag visar dem en handen fram mot den längst in i Sverige liggande tullstationen. Jag följde med fram till tullstationen där kompanichefen kapten Pålgren var förlagd. Jag stannade i bilarna och gick in dit och talade om för honom att norske kungen är här, sa jag. Är han i uniform? Svarade Pålgren. Ja, svarade jag. Beställ il till Falun, sa kapten Pålgren och anmäl vad som har hänt. Och själv gick han ut för att ta hand om konungen. Kapten Torsten Pålgren fick ingen direktiv per telefon. Ingen visste vad han skulle göra med en landsflyktig konge. Pålgren lät kong Håkon resa in igen i Norge och det vedtaket blev senare kommenterat av en hög militär på denna måten. Det var rätt, det vill säga att helvete fel. Den svenska regeringen räknar med att kungen ville bli tvingad till att flykta till Sverige. Det blev ställt i stand rum för han i Sälen. Vid Gränsegata blev det gömt 50 fat bensin för bilarna till kungen. Krigen gick som väntat dålig för de norska styrkorna, som blev drivna upp över Gudbrandsdalen. Generalstaben hade gett upp vona,
og oppfordringer til allmenn mobilisering hadde kommet sent og var uklar. Den tyske øverstkommanderende i Norge, general Falkenhorst, truet alle som lydde mobiliseringsordren med krigsrett. Nordmennene trong hjelp. Den kom den 14. april, litt halvhjertet i form av engelske, franske og polske tropper. Engelske flåtestyrker gjorde innfall i hamna i Narvik og søkte mye tysk tonnasje. Narvik var viktig for de allierte, derifra gikk også svensk eksport av jernmalm til Tyskland. Orden var så at vi skulle forsvare malmbanen, at vi skulle innta en posisjon opp efter malmbanen. Vi forfølgde så sedan enda opp mot Bjørnefjell. Bjørnefjell turisthotell var sista stasjonen, og det er ungefär en halv kilometer fra svenska gränsen. Där hade vi också den sista drabbningen innan vi kom över hit till Sverige. En tysk styrka hade här gått cirka 3 kilometer in på svensk område innan den kunde falla oss i ryggen där. Och efter en hård kamp fördrevs vi över, fick order om att vi skulle försöka ta oss över gränsen. Vi hamnade så småningom ner i Kiruna dit vi internerades i några lokaler. Men uppehållet där blev bara 2 dagar innan vi fortsatte sedan ner till Sveg. Och där de hade ordnat ett interneringsläger mitt i samhället. Hur stor styrka var ni som kom över till Sverige då? Vi var 200 man som rymde ut ifrån Narvik. Men vi var 140 som kom oss över till Sverige. 7 stycken blev ihjälskjutna och de övriga blev sårade till fångatagna. Flyskolen til det norske forsvaret var blitt flyttet nordover da det tyske åtaket kom. Den 15. april ble det vedtaket å evakuere hele flyskolen til Sverige. 13 gamle fly flaug østover mot grensa. Ja, vi fikk jo reda på at det landet et plan her øster ut i skogen. Og jeg gjemte en militærpatrull drog i vei dit. Det var en veldig skikkelig flygare, måste vara. För han hade ju heller ingen karta, visade sig sen. Han hade på norsk sida vid Osen gått in i en affär, en tobakshandlare, hade några reklamkartor på väggen där. Och där hade han tagit en av dessa reklamkartor för Langards tobak och stoppat på sig. Och flög efter den in till Sverige. Vattnen var betecknade på den kartbladet som blå, men annars fanns det ju ingen bebyggelse på svensk sida som man kunde se. Det var meningen att de skulle landa på Hornundsjön, men det var flera plan i sällskap, men de här hade i snöyran kommit ifrån de andra. Ja, så da krigen kom så märkte du ju det för vi stod på trapporna så skulle in till Oslo och på arbeid, og da så vi tyske fly altså over utkanten av Oslo. Og jeg var jo mobiliseringspliktig 4 dager senere, men jeg syntes at det var ikke noe grunn til å vente på. Så jeg reiste da til Fredrikstad, hvor jeg var mobiliseringsklar, også i Østfold. Og da var jo krigen i full gang, tyskerne på vei fra Oslo, hvor de hadde landet til Østfold. Og det varte altså i 10 dager. Og da var vi tvunget over til Sverige. Det var ikke, vi hadde ikke noen muligheter til å gjøre noen ting i det hele tatt. Vi gikk altså over fra omtrent ved Ørje. Det her er den gamle E18 som fanns på 1940-tallet. Idag så brusar nya E18 alldeles intill her. Men det var på den här vägen som aprildagarna 1940 över 5000 man norsk militär kom i långa kolonner på väg in mot Sverige. De hade trängts ihop av förföljande tyskar nere i Östfold som ligger öster om Oslofjorden och in mot Värmlandsgränsen. Och de fick till slut, då tyskarna förföljde dem, marschorder av sin general Eriksen österut in mot Sverige.
Eriksson hade räknat med att man skulle kunna få tillstånd att gå i Sverige norrut, marschera norrut och sen gå tillbaka in i Norge längre norrut och förena sig med de kämpande styrkorna där. Men det gick inte så nu. Utan nu blev istället general Eriksson och hans styrkor anklagade för förräderi på sina håll. Massflykten över av norska trupper och över Örje in i Sverige var egentligen en missförståelse. I det general Eriksson trodde att de svenskarna ville då sluta sig till Norge. I stedet var det ju tillfället det att fra norsk overkommando ved Kongsvinger var det kommet beskjed om, sendt en ordonans med meddelelse om at de norske troppene skulle rykke nordover langs grensen og slutte seg til de andre. Men den meldingen og ordren om det kom ikke frem, så general Eriksson fikk ikke vite om den beskjeden der. Den massive norske flyktninginvasjonen sette den svenske organisasjonsevnen på harde prøver. De svenske jernbanene måtte sette inn ekstra tog. I Årgjeng samlet de sammen 500 hester, et feltlasarett og lastebiler med proviant for 10 000 soldater. I all hast ble det ordnet med interneringsleirer for de norske militære, mellom annet i Mora, Orsa, Vansbro, Sveg, Filipstad og Falun. Fullt så lett var det ikke for sivile flyktninger i visse distrikt. Så du fikk avvisa praktiskt taget alla som alla ville hit? Alla flyktingar, ja. Fick en avvisa. Vad tyckte de om det? En del reagerade väl lite grann, men i mesta så gick de tillbaka lugnt och fredligt. Så jag hade ingen besvär med dem. Men jag tyckte det var elakt naturligtvis, men jag kunde inte göra någon annan lag än var sådan. Så jag måste göra så. De svenska myndigheterna kunde till en början inte bestämma sig för en definition på begreppet flykting. Man visste inte hur det var beskaffat och följden var ju att väldigt många människor som ville in till Sverige kom att drabbas av någon form av lotteri. Efter en del gränsavsnitt så fick de komma in, efter andra avsnitt så gick det inte alls att komma in. På det här viset var det ända till svenska utrikesdepartementet i början på maj 1940 skickade ut, som man trodde, klara direktiv till gränsmyndigheterna. Men det visade sig att de direktiven satte ännu fler myror i huvudet på polis och passfunktionärer, tullare. Och det stämde. Det gick inte länge för den svenska utrikesministern Günther fick en rad protester från den norska legationen i Stockholm. Norrmän var blivit stansade vid gränsa, ändå en del av dem till och med hade klara papper från den svenska legationen i Oslo. Andra norrmän som allt var kommit till Sverige blev sända tillbaka, mens andra blev internerade. Ordregivningen var milt sagt förvirrad. Den norske ministeren i Stockholm sendte et tital protester til det svenske utenriksdepartementet og minte om at Norge faktisk var i krig. Den 9. juni kapitulerte de norske styrkene i Nord-Norge. Kong Håkon og regjeringen hans ble nødde til å reise fra Tromsø og holde fram til England. Alt en måned tidligere var motstanden i Sør-Norge oppgitt. Over grensa til Sverige kom det nå rømde krigsfanger, folk fra de allierte styrkene. I Vågatjolme Fjellgar ved Polarsirkelen og like opp til riksgrensa, berget de midtsommerstid 1940 en drivende båt med en medteken polakk ombord. Og så ble det midsommarafton, og så skulle vi fare opp til en granngård som heter Örnberget och fira midsommarafton. Vi tog med oss tårta och bakverk och gitarren och så for vi dit. Och en gammal grammofon hade de och så blev det dans. Och jag dansade med den i polack och det var någonting alldeles fantastiskt så väl jag kunde följa. Jag trodde att jag hade blivit särskilt dansant och skicklig. Och det var en minnesrik midsommarnatt. Sen visade det sig att denne man hade dansinstitut i Warszawa. Och han hade
Bland annat i fånglägret han kom ifrån, där hade han haft motionskurser och dansaftnar för att uppehålla moralen hos sina medfångar. Här i Romehed satt jag tillsammans med 1200 övriga militärer internerade från 9 maj till början på juni. Och under tiden här så levde vi naturligtvis i en viss osäkerhet. Dels alltså över hur kriget skulle gå och dels alltså var vi väldigt oroliga för öden hos våra närmaste hemma i Norge. Rapporterna var ju ganska tunnsådda ifrån våra trakter. Men efterhand så blev det en viss lättnad när det gällde interneringen. En hel del av oss fick komma ut i arbetslivet, då mest på bondgårdarna runt omkring. Vid utgången av juli månad 1940 var det bara 1000 norska flyktingar igen i Sverige. Tyskarna hade gett amnesti för alla, civila som militära, som hade flyktat till Sverige i samband med ockupationen. En av de som blev nödda till att flykta till Sverige på denna tida var tysk. Han var socialdemokrat, hade varit med i den spanska borgerkrigen och var tydlig i fara efter ockupationen av Norge. Han reste från Oslo och hamnade hos det svenska politiet i Charlottenberg. Och då visade det sig att det var min gamle vän från Barcelona, Willebrand. Han berättade då hur det var och att han nu skulle interneras i ett läger. Och efter jag kände honom mycket väl, det var sent på kvällen, så sa jag att jag kan inte göra något nu. Det här var ju besvärligt, men inte bör du väl vara instängd på ett flyktingsläger? Och jag kunde ju garantera med rätt samvete att han var demokrat, att han var emot den tyska nazismen och att han verkligen var en kämpe för samma idé som vi. Jag lovade att sätta mig i förbindelse med Gustav Möller, som då hade var största chefen för det här området. Och det gick bra. Efter ett par dagar så fick han bli fri. Så småningom fick han meddelande från London att regeringen där hade gett honom norskt medborgarskap. Den tyske rikskommissären i Norge, Terboven, hällde en tale den 25 september 1940 där han kungjorde att kungen, regeringen och administrationsrådet var avsatta. I stan tillsatte Terboven en junta med 13 statsråder, där de flesta var nazister. Alla politiska parti, bortsett från Quislings nationalsamling, blev förbjudna. Norge stod nu helt under tysk styre. Tonen kväste sig till. Tjenestemenn med synspunkt som ikke passet fikk sparken. Det ble forbudt å synge kongesongen. Det ble skipet en politisk folkedomstol. Forfattere som det nye styret ikke likte fikk bøkene sine bannlyste. LO ble tvinget til å skifte ut i styret. Idrettsungdommen sette i verk konkurransestreik. Mange unge nordmenn søkte seg nå over Sverige til England og Kanada, de norske styrkene som ble oppbygget der. Mens nordmennene organiserte sin illegale heimefront, bygde tyskerne videre på festningen Norge. Vegnettet ble utbygd. Den første knappe og gledeløse jula nærmer seg det okkuperte Norge. I norske hamner lå tyske såkalte julebåter med forsyninger til de tyske soldaterne. Tyskerne gikk på folkemunne under navnet asfaltsoldater. Thank you.
Den stadig hardare tyska okkupationspolitiken i Norge hade resulterat i en ny flyktingbölje till Sverige. Nu var den norska legationen i Stockholm rustad med en bättre organisation. Tidigt 1941 hade de där militärkontoret, pressekontoret, flyktingkontoret, det handelspolitiska kontoret, administrationskontoret och pass- och skifferkontoret. Den norska legationen i Stockholm sorterade i sin tur under regeringar i London. I mars 1941 blev det öppnat en förläggning för norska flyktingar i Öreryd, några mil söder för Jönköping, ett stycke norrig i Sverige. Öreryd hade plats till maximalt 700 och hade norsk administration. Fram till 1942 var det flyktingströmmen västöver till Storbritannien som var viktigast. Huvudmängden av flyktingar, både mot väst och öst i denna tid, var slike som ville ut i krigen. Andra hade helt andra grunder till att ta sig över gränsen. Vi kom och skulle sälja fisk och räkor och till ett annat till att gå in på inlandet då. Men så fick vi tips om det att de var kvisslingar och de vågade vi ju inte släppa vidare. De jagade vi tillbaka till Norge. Hur då? Ja, de fick gå över igen med egna båtar. Vi fick ju skjuta varningsskott på dem för att få dem till att stoppa där södra Kosterfjorden. Räckte det med varningsskott? Då sa de, vågade inte gå tillbaka. Ja, men Hitler tar det nog inte, sa jag. Inte kvissling heller. Men så fick det bero. När jag körde sådana som skulle tillbaka till Norge så var det med förbundna ögon så att de inte skulle kunna se platsen där de gick ur Sverige eller, och inte heller där de gick in i Norge. De skulle inte veta var gränsövergången hade varit alltså. Av tryggingsgrunder ville de svenska styresmakterna gärna få flyktingarna bort från ett Stockholm som var fyllt av utanlandska agenter. Dessutom blev flera tusen norska flyktingar sätta i produktivt arbete som avlösare för alla svenskarna som gjorde militärtjänste. Överallt i landet blev det satt igång kurs för tömmerhoggare. Snart organiserade flyktingkontoret yrkesutdanning för norska ungdomar med skolor för mekanikerar, snickare, murarar, elektriker och så vidare. Och i Uppsala fick norska studenter läsa vidare vid gymnasieavdelning med norska lärare. ...1941 hade inte börjat alltför lyst för de allierte. Slag om Storbritannien helt ännu på. Men tyskarna tog för allvar till att tvivla på om de kunde tvinga England i knä med att bomba dig och sedan gå över kanalen med en invasionsflotte. I mars hade tyskarna tagit Bulgaria och Jugoslavia och i april inledde de offensiven mot Hellas. Den 9 april 1941, på ettårsdagen för ockupationen, talte kung Håkon från London till folk hemma i Norge. Kongen kommenterade det modige i att organisationer och yrkesgrupper mer och mer öppe och höglytt protesterade mot ockupationsmakten. För det hela samfundet. Tiden framöver kan bli tung och savnande på många områden, kanske ända större än det har varit. Men håll ut. Tap inte modet. Stod på att genreisningens dag inte är så fjärn. Hela högsterätt hade lagt ner ämbetet sina i protest mot att tyskarna inte helt uppe rättstryggleken. Advokater och domsmän strejkar. Jurister blev kastade i fängsel. Biskopar sände hördebrev till hela folket med kritik av tyskarna. Präster protesterade för prekestolarna. Lärare, läkare, tandläkare, arkitekter, ingenjörer, kvinnoorganisationer. LO, de norska bönderna, fiskarna, praktiskt allt alla protesterade.
också skådespelare och kunstnare. När striden verkligen började, när strejken började, det förorsakades av att kringkastningen, alltså Norges Radio, började fordra att vi skulle uppträda på propagandan. Och då sa skådespelarna helt enkelt nej, det vill vi inte. Och det blev mer och mer tillspetsat. Vi hade fått en order från Hjemmefronten, som det kallas för, på nyåret, att skådespelarna skulle neka att vara med. Och den följdes av skådespelarna. Och det här märkte ju nazisterna, men det dröjde alltså en stund. Jag skulle tro fram till den 21 maj, denna dag som jag talar om, som var så viktig för norsk skådespelarstrejk. Nämligen att skådespelarna blev uppfordrade att spela och de skulle svara skriftligt. Och när de då svarade skriftligt nej, då förklarade de att skådespelarna fick arbetsförbud för livstid och inte fick uppträda mer överhuvudtaget. Inte få någon lön, ingenting. Då utlöste strejken. Först på Nationalteatern i Oslo, så småningom dagen efter tror jag det var, i Bergen och i Trondheim. Du var bland de här bannlysta skådespelarna? Ja, det var jag. Den 22 juni 1941 sätter Tyskland igång det väldiga åtaket mot Ryssland. Finska tropper var med på tysk sida. Hitlers krig mot Stalin blev utnyttjat till nazistiska PR-nummer också i Norge. Quislings propagandaminister Lunde talte på Jungstag i Oslo den 26 juni. Det må nu vara klart för en värld vad det hela drejer sig om. Alla tiders största kamp mellan två livssyn, två idéer. Den europeiska kulturs kamp mot den judiska bolsjevismen och det röda väldet. Bland nordmenn i Sverige var spänningen stor den kritiska sommaren 1941. Alla ferier vid den norska legationen i Stockholm blev indragna. Det blev satt upp listor över nordmenn som måtte evakueras till London, där som tyskarna invaderade Sverige. Från London sände den norska regeringen en del diplomater. Jag ser i min kalender, i min notatbok, att jag den 7:e måndag den 7:e juli flöj med min frue över till Stockholm. Jag hade med i bagagen ett par miljoner norska kronor som från Stockholm skulle sändas in i Norge till hjälp där. Det var mycket kritisk tid och tyskarna pressade svärt på för att de skulle och förlangte att den svenska regeringen skulle stänga den norska legationen. Men utrikesminister Günther fick vid förhandlinger ordnet det slik att de norska som var vid legationen skulle kunna få fortsätta, men ingen nya kunde få komma ansättas här. Och då jag som ny militärattaché och kommandörkapten Henriksen som ny marinattaché inte kunde komma fram eller inte bli anerkänt, så var vi faktiskt i luften allerede och kunde inte resa tillbaka. Då jag till att börja med inte kunde komma i verksamhet som militärattaché, så blev jag uppnämnt av Trygve Lie till att vara förman i ett flyktingsråd som bestod av tre medlemmar. Nästförman var Martin Tranmel. Och vi reste där runt och tog oss av flyktingarna på bästa måte och inspicerade flyktingslägerna och i det hela taget talade till dem och orienterade dem om förhållandena. Den 1 februari 1942 blev Quisling vid en stor, välregisserad tillställning på Akershus i Oslo utropt till ministerpresident. Quisling, som själv var en tysk marionett, tog då över de funktionerna som kungen, regeringen och stortinget hade haft. Dagen efter statsakta på Akershus, den 2 februari 1942, körde några bilar upp Ullevål sjukhus i Oslo.
Bilarna hade falska Gestapo-märken. Det var Heimefronten som gick till aktion och uppdraget var att hämta ut 4 nyckelpersoner från en sjukavdelning för politiska fångar där det hela tiden var vakt. Vi körde där upp och här stod det ju en vakt på vart hörne av huset. Och när vi körde fram så kom alla 4 och ställde sig föran. Vi hade gett besked till våra chaufförer att detta vill ta cirka 10 minuter. Vi hade vakter liggande bak gärdet. Och gick då upp, ringte på och blev mottatt. Och de visade våra skärn, gav samma besked. Ja, det sägs från Deutsche Sicherheitspolizei och sådär. Och slapp då för så vidt pent in. Men dessvärre en av de som vi skulle ha ut var ju vår kontaktman. Och han trodde ju att det var Gestapo och folk som kom. Och jag såg ju han stivna ganska kraftigt till. Så jag hade inte annat att göra än att bara gå bort och gripa honom i jacken. Och spöra på tysk, alltså i det namnet. Och han skönte ju då med en gång att här var det något rart. I och med att vi som barndomsvänner att jag kom på tysk för att spöra hans namn. Så han lugnade sig ned. Det blev en god del protester där uppe och det tog dessvärre lite lång tid. Men vi fick då, vi trakk ju försovit vär vår revolver upp, Sal och jag. Och hade disse då med oss ned trapporna och ut i bilarna. Och där var ju disse chaufförerna svärt nervösa. För detta här hade då istället för 10 minuter som var sagt tagit en cirka 25 minuter. Vi fick dem då gå ned till den samma lilla tvärgate på västkanten av Oslo där vi hade nya bilar som körde dem ut till däckning ett gott stycke utanför Oslo. Där de då låg faktiskt en ukes tid för de blev transporterat över Töcksfors och till Sverige. De 4 frisatte nordmännen från Ullevål sjukhus drog med fly från Sverige till England. I Sverige var det tusenvis av flyktingar som väntade på chansen till att få komma dit. En slik chans var de så kallade Kvarstad-båtarna, 10 norska handelsfartyg som i månadsskiftet mars-april 1942 gjorde ett misslyckat försök på att ta sig ut från Göteborg och över till England. De flesta fartygen blev sökte. En livbåt med 32 människor ombord nådde norska kysten efter flera dygn till havs. Några av dessa blev tekna av tyskarna. Andra kom sig på etablerade rutor tillbaka till Sverige. Jag får nämna att vi bodde då ganska länge där i Oslo. Det var en tandläkare Plön som ordnade med oss där. Vi skulle ha falska pass och grejer. Men mannen som skulle göra dessa pass, han blev tagen, så det var lite dramatiskt för att vi visste inte om man hade våra fotografier på sig. Men det ordnade sig då. Så vi kom till att bo hos en Berg Hansen, en man utanför Oslo där. Och där jobbade vi i garaget. Vi fick varsitt överdrag och så slog vi med hamlar och grejer där på gamla bildäck och sånt där. Bilar och så. Så det höll vi till tills han ordnade med passage åt oss. Och då gick vi tidigare en morgon ut av hans villa där och hade besked om att vi skulle komma till stationen och skulle köpa oss varsin tidning. En aftenpost och det skulle vi ha en bestämd ficka och så skulle vi gå in på ett bestämt ställe i tåget. Och där skulle vi hålla oss och vi var påpassade så vi skulle inte vara oroliga. Det var ingen som skulle oroa oss där. Och om det var någon så skulle vi varslat. Och där satt vi i tåget och det körde lugnt och tyst fram till Halden. Och där kom en man med en liknande tidning i fickan. Och han såg oss och han kom fram. Och så vände han och så började han gå och vi gick efter honom. Upp till ett ställe i Halden. Och där blev vi, fick lite mat och så fick vi en vägvisare över gränsen.
Det här är Svarte Jan, en liten nedlagd gränspostering på den svenska sidan av Idefjorden. Över Idefjorden så flydde tiotusentals flyktingar från Norge över Sverige under krigstiden. Det var inte särskilt mycket riskfyllt därför att fjorden är ju ganska trång på de flesta ställen. Från Oslo så flydde ju väldigt många människor och då tog de ofta tåget till Halden som är en gränsstad. Och från Halden så kom de över i skytteltrafik med småbåtar. Det här stället som mäter ungefär bara 80 meter mellan Sverige och Norge, det var livligt frekventerat av småbåtar som gick framförallt nattetid. Ön på andra sidan, den är norsk. Och det var bara det här lilla skuttet tvärs över och så var man alltså i frihet i Sverige. Det berättas att en morgon så låg 17 norska roddbåtar förtöjda här på den svenska sidan. Det gick så långt att den norska tullaren Sven Fagerholt, som på nätterna, helt ovetande tyskarna förstås, hjälpte till att föra landsmän över i ekor till Sverige. Han fick av tyskarna specialtillstånd att under dagtid åka över till Sverige och hämta hem alla norska småbåtar. En timme för flyktingarna kom hit ned blev det alltid sent en man ut på förhand och kontrollerat att det var i orden att båten var här, att Åre var till stede. Och i bonde grund för att säga, då var det enklaste gjort. Det var så enkelt. Hur många båtar var igång här under nätterna? Ja, det varierade. Alltså, när vi rodde själv så hade vi två båten till Frisk Ankerask här som vi fick låta att låna. Nu rodde vi då fram och tillbaka. Men i första tiden av flyktingsrutene så stal vi båtar upp i byn och rodde hit och låt flyktingarna ro dem över så kom tollarna tillbaka. Svinesundsbrua var under bygging i 1940. I stan gick det i färje att och fram med tyskare som passade på den norska sidan. Vid Saltbacken, inte långt från där Svinesundsbrua går idag, var det då en svensk tollpost. Isvintern 1941-42 kom det många flyktingar över sundet. Där kom det vid tillfälle 6 stycken personer. De gick över på natten. De kom över när klockan var 5 tiden på morgon. Före de gick i land på svensk sida så gick de allesammans ner sig i vattnet. Men lyckades ta sig upp. De tog sig fram till där vi bodde och vi hjälpte dem och gav dem kläder. Då hörde till bilden att Idefjorden där nere vid Saltbacken är normalt sällan isbelagd. På kvällen vid 8-9 tiden var det öppet vatten rakt över fjorden. Det frös till på natten och när klockan var 11-12 dagen efter var det också öppet vatten. Så det var en ren tillfällighet att de klarade sig över. Vi hade kontakter, de flesta, med de tullare som var på norska sidan. Men tyskarna gjorde ju på det viset att de tog de norska tulltjänstemännen och flyttade om dem. De som var vid fjorden hamnade kanske långt uppe i mot Värmlandsgränsen och så vidare. Så det var obekant folk, men vi lärde ju att känna dem undan för undan. Det var oftast naturen och inte tyskarna som avgjorde hur vanskelig det var att ta sig över gränsen. Som en huvudregel kunde en säga att de längre nord flyktingrutene gick, de hårdare var det att ta sig över. Norr för Storlien i Jämtland ligger tollstationen Skalstugan ett stycke inne i Sverige. Hit kom stora mängder flyktingar och ibland nådde grupper fram till grannegarden. Ja, de kom ju fram och jag var ju ute och tog in dem. Och då sa jag, är ni norrmän? Nej, då är vi inte norrmän. Vi har bara tullet och sport, sa de. Nej, ni är Sverige, sa jag. Nej, vi har bara tullet och sport. Men så småningom så kröp det fram, vi är norskar. Ni behöver inte vara rädda mig, sa jag, för att ni är i Sverige. Är vi i Sverige, sa en av flickorna. Ja, sa jag, det är ni. Och då var de så glad, hon föll omkring halsen på mig och då grinade hon. Och då tog vi in dem. Men då sa de, då ska vi ta reda. Vi har gömt två pojkar bakom vägen där. Som vi inte ville mista. De skulle vi ha kvar. Men för deras del var det mindre viktigt som det hördes.
Men de fick ju lägga över hos oss där till andra dagen. Och så ringde jag på tullstationen och anmälde att de har kommit dit. Och så sa jag, nu får ni skicka hit en läkare, sa jag. För det här, de har ju förfrusit sig, sa jag. Och vi fick skära av pjäxorna utav en på en av flickorna, sa jag. Alldeles genomfrusen. Och hon låg på lasarettet i Östersund ända tills det var fred. Och då fick jag ett brev från henne från lasarettet. Då skrev hon så här till mig, mina fötter är ännu svart. Så det var ju på tok alldeles. Quisling hade lovat Hitler 10 000 norrmän som skulle sättas in mot Ryssland på östfronten. Planerna om att ta ut folk vid tvång gjorde att många norrmän i värnepliktig alder valde att rymma till Sverige i stan. En grupp från Nord-Trøndelag rymde till Jämtland. Gränsen han går över rätt över Gunnarvatnet. Och självfølgelig alltså stod de svenska vaktene på kvar sida. Och vi var varskudd att Gunnarvatnet hade nettopp lagt. Så vi måtte för all del ikke gå över. Det snötjuk och styggvær som det där var. När vi begynte på och gick fram sin landet så mistade vi riktningen och kom mitt över. Och jag mistade land så vi visste inte faktiskt vad vi hållte. Men så begynte isen att bjongna. Men så heldigvis vi spredde oss då. Ut till Sion. Och det redde oss säkert. Men i hvert fall vi kom över. På den andra sidan såg vi ett stort hus där. Som då var militärkasern. Det svenska. Vi gick in där. Och de kunde inte förstå att de inte vakta har funnit oss. Och sett oss förut. Så måtte vi ju förtälla att vi har gått mitt över vattnet. Det var helt omöjligt, sa de. Det gick inte. Men så var det ju ett par vakter med över och vi visste ju spåra, va? Bakspåra. Och vakta var indrigiga. Och konfronterat med vad vi har för väg vi har tagit över. Och det var ju grejt då. Skulle gå utifrån. Och sedan var vi och tagit hand om på bästa måte där och förde den över till den svenska tullen. Som då låg i Varsjua. I mars 1942 lät Quisling över 2000 norska lärare arrestera. De protesterade mot en nazistisk uppsägning av eleverna. Dessutom nektade de att melde sig in i det nazikontrollerade lärarsambandet. Både elever och föräldrar stöttade lärarna. 2800 lärare blev arresterade och sände till Kirkenes på tvångsarbete. I tillegg til den direkte radiokontakten med Storbritannia gikk det også militære meldinger til Sverige med kurer. Men i Stockholm fikk også den svenske forsvarsstaben disse meldingene. Ja, som militærattaché hadde allerede mine forgjengere innledet forbindelse med major Kalle Petersen, som var den svenske militære administrations mellomledd, och han hade i uppdrag att ta emot alla de kurermeldinger som kom från Norge och så och genomgick de och så levererade han det till militärattachén. Var det mot era önskemål? Det var självföljligt mot vårt önskemål, för vi önskade ju att fortälla allt det som det blev inberättat i Norge från Norge, och det var inte önskligt därför heller att de skulle göra det. Men vi måtte ju göra det. Till slut så måtte vi ju pröva att spela Petersen ett puss, och då kom ju de flesta kurermeldinger i film som var gott inpackat och förseglat. Och jag sa till Petersen att du måste passa på icke att röra de där packarna, för där är det inlagt sprängstoff, så hvis du börjar att packa upp det så spränger du alla händer. Och därmed blev det till att dessa packarna kom fram utan att det blev kontrollerat. Det
Den 17. mai 1942 samlar landsflyktig norsk ungdom seg i Uppsala för att feira nationaldagen. De såg fram emot ett team med fred och ett Norge fritt från främmande herrar.